har säkert allihopa läst i tidningen att vi idag firar bondbröllop här mitt i Sonderby. Vi ska låta som vi ska spesta högsvensken. Mamma, när gifter sig bröder? Tyst med dig. Ja, men jag är till längre dagen. Men snälla barn, var tyst nu. Men du sa att genast vi kommer hit så gifter de sig. Ja, men nu verkar det som att jag ska såsa till sig med någonting. Vadå, har soppan blivit sås? Nej, men kära barn. Hör du, Isak, lag bäggaren din i ordning nu. Vi ska spa till det jag har sänt om i broen. På varsin sida om broen till det kommer. Ja, nu ska det vara så där hejt på gröjt in. Jag tror det är först. Vad må jag? Ge mig på en gäst. Kärrorna skramlar med. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Oskar Johannes Lindman. Tag är dig, Oskar Johannes Lindman. Nu till min äkta man. Nu till min äkta man. Att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken tagar jag av dig denna ring. Och till ett vårdtecken tagar jag av dig denna ring. Och give eder en evig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och vi sjunger Gud säg nåd. Nu är det fint och stämningsfullt och vackert. Vad startar du inte upp snöftar? Ja. Vi ska ju vara glad nu. Jo, naturligtvis är jag glad, men jag tänker på min kära lilla stora syster. Hon som aldrig blev gift, hon. Ja, jag har nog hört att hon tog är väldigt hårt. Jo, det är nog riktigt sant det. Jag försökte ju få hit henne, men hon sa att inte kan jag komma hit. Jag bara börjar gråta så när allt är så vackert. Jag sörjer så ännu. Det kan det vara möjligt. För jag minns nog att hon fria för 35-40 år sedan till Bastumik. Jo, det är nog sant det. Men hon sa att inte kan jag komma hit, jag bara gråter. Men ändå inne Helmans lira 40 år sedan och gråter än. Det är ju hemskt. Nu är det så. När någonting riktigt river i hjärta säger hon så. Och hon säger att jag gråter när jag tänker på det hela tiden. Så tar hon duken och sätter den över huvudet. Och så gråter hon och säger att jag kommer så bra ihåg när Astumik kom och sa åt mig att han har tagit en annan till sin brud. Och så grät jag grät och grät och grät. För si, jag tyckte nog om honom och han tyckte om mig, säger hon. Men det var ju på det sättet att grannas Britt, hon hade mera pengar och skåpet fullt av kläder och så blev det som det blev och så tog Astumik honom istället och så sa han att i sin gråta åren läker alla sår, men det är ju inte alls sant, för jag bara gråter och därför kommer jag inte hit. Jag vet nog att här är mycket folk och så skulle alla se att jag bara gråter och gissa vad det är som har hänt ändå och på det sättet så är det
är det att jag har gått i sängen när jag legat ensam och så har jag bara gråtit och gråtit, säger hon. Och ingenting hjälper, jag kan inte trösta henne, ingenting, jag bara gråter. Ja. Ja, men då ger det bröllop, vi ska ju vara glada allihopa nu i världen. Ja, men hon säger att varenda en gång hon ser en brud så är det som någon skulle sticka en kniv mellan revbenen och så gråter jag. Och inte kan jag komma hit. Det var helt omöjligt att få hit henne, vet du. Riktigt omöjligt ändå. Och det enda som hjälper, säger hon, är att jag börjar bara sjunga. Och det där, det är inte vilken sång som helst som jag sjunger när jag sätter igång och sjunger. Men... Lasse! Va? Är det den här... Ja, så låter det. Jag är inte så riktigt, men det där sorgligt låter det åtminstone. Tack för sången, det var så fint. Och unga brudpar, jag vill nu också, då ni nu efter moget övervägande har gått in i detta äkta stånd och det här bildat jonelag, och på så som världsligt vis och så som vi nu har fått uppleva här att ni har fått Guds välsignelse och kyrkans välsignelse, så vill också jag och ge min välsignelse till ert äkta stånd och att ni har bildat jonelag, och på det sättet vill det här följa varandra genom hela ert liv. Och jag önskar er lycka och välgång och att ni också ska uppleva en kärlek och enräkt i ert samliv. Och min hustru och jag tillsammans, och vi hälsar dig, unga brud, välkommen in i vår familj. Nu är det nog min att få göra någonting. Älskade dotter, då du nu följande Bibelns
Bibeln står i beråd att omgiva far och mor för att bli hos din brudgum och make och älska honom i lust och nöd. Så vill jag i denna stund allvarligen lägga dig på hjärtat att alltid tänka på de plikter och skyldigheter som detta ditt nya stånd ställer på dig. Må du under den tid som förunnas dig att leva tillsammans med din make här i världen ständigt vara honom ett troget stöd och ett glatt sällskap. Och må du även bli dina svärföräldrar en lydig dotter, liksom du hemma varit din mor och mig ett gott och lydigt barn. Se nu skiner solen röd och grann, se nu droppar får du gyllne ax i logen, se nu får Vartö sin fästeman, och Josse får en ö så trogen. Nu är marknad bunden far, var vison och granne bruden, nästan som grannas grinden, hon var nykära. Men flickor, nu får ni krysa ut kjolan och ruva ihop er i livet så ni var som när getingar, och ändå så var ni lika grann som hon är bruden. Ja, jag måste säga, hon är en ren fröjd för öga. Nå, inte ska jag stå och predikna länge gärna, utan vi ska se kanske pojken har någonting som man kan dra till med och pigga upp alltihopa. Säkert har vi nog. Vi är nog ganska piggren tror jag från förr allihop. Nej, var säkert bättre med just.